Yo a Totillo, ese fue me de la de atingen dings me del temperaturen cat med genom snitt 5 grader Celsius i månaden från januari till juli. Skissa två olika grafer som beskriver hur temperaturen kan ha varierat under våren. Som jag har till exempel här då, jag ska visa min skärm här. Jag har förberett lite, som jag, om jag kallar den här januari då, och här är juli, så alltså. Ah, den vill inte att jag ska skriva, okej, den vill inte. Okej, om vi kallar att det, skillnaden mellan dem är 5, vad heter den? Skillnaden mellan 7 minus 1, då har vi 6 där. Om jag skulle ha 5, för att få 5 den här, det måste vara 30 här uppe. Så det måste vara mellan den här. Så om jag börjar här, 10, och det måste vara 40 här. Så funkar det. Eller kanske det är bättre med. Så. Och. Så. Så. Då har jag två punkter där. Så om man skissar då. Det finns olika sätt att skissa. Det kan du göra så här. Det kan gå sakta. Det kan gå sakta så. Och sen går lite så. Det går bra. Eller ni kan göra lite kanske den ibland januari så sakta och sen februari och sen jättefort så. Sen blir det kallare igen och sen fortsätter gå upp. Det finns olika sätt att göra med den. Så länge ni har 30 mellan temperaturerna, därför att ni måste ha 6 månader emellan januari och juli. Om det är kallt kanske, bor ni i lite högre upp, så kanske januari är lite kallt, så har vi 20 här. Minus 20, så 10, 20, 30 och i juni är det juli, det är lite kanske, och jag vet inte, kanske det är lite inte verklighetsbaserat då. Men om vi pratar om 0 kanske till exempel, så har jag 30 grader. Även den som jag har ritat först är inte verklighetsbaserad, därför det är 40 grader. Det kan vara inte så sant här i Sverige, men 0 till 30. Det funkar väl bra. Eller ja, minus 10 eller minus 5 kanske. Där, minus 5 och vad blir det? 25. Det kan hända att i juli är fortfarande 25. Så det finns jättemånga ni kan göra på det. Och se till att det är lite verklighetsbaserat. Jag hade fel i första som jag har gjort. Att jag såg inte, det var 40. Ja, det är inte. Kanske i några delar av världen där det finns extrema temperaturer. Så kanske det är sant, men kanske inte i Sverige. Men den här kanske, det går bra. 5 och 25 och sen 0 och 30 kanske funkar det. Eller 10 och 20. Ja, i somras i alla fall är det 20, 18, 20, så det kan funka.